Jag ligger skön nu i cellen. Prima är halv. Skön är jättelåg. Ligg på prima är jättelåg. Skön kommer där. Prima är jättelåg. En till spice gör mink. Prima död. Jag blir nerputtad. Skummer också ner, jag tror att det är det. Jag dog av falling damage. Okej, okay, jag kommer mot dig. Till prima, till prima. Jag försöker få upp dig, Sida. Jag tror inte vi kan dra, men... Det känns som vi borde. Jag får rest på Sida nu. Skummer ligger. Att man till prima. Han är nere, prima. Skummer nere. Skärm låg, skärm död. Måste få ganks nu från prima lever. Mm, det är prima här nere också. Ja, men han kommer inte upp. Får vi dra bollen upp här nu vinner vi pjong. Ja, jag håller på att gank ganska. Han dör. Jag jagar prima här, upp, här nere. Ja, det är lugnt för dig va? Så jag går på. Ja, jag kommer på två ganks här uppe. Jag går på två ganks, dra bollen nere. Jag köper på dreadwaren här. Jag försöker hålla han borta. Han dashar upp. Alldeles. Första prima död, första prima gankad. Han är låg. Dödborgen måste dö. Han är död, bra. Jag tar en skörmgank, du tar en dödborgen. Jag jagar prima här nere fortfarande. Det är inte helt tänk säkert. På kan vara, tänk på att de kan vara minor där. Vet ni det eller? Ja. På väg. Ska jag ta en loot här uppe eller? Mm, gör det då. Jag går ner. Ja. Ska jag lämna pjongan? Ja, du. Det här kommer vara lugnt. Nu är det ju dra alltså som gäller. Mm, loota, dra, loota, dra, loota. Jag har ju båt. Jo, men vi måste loota. Fy fan vad man som har på sig. Två runes då. Ja, loota game. Fan, det var bra skit. Inkar hos mig, en dröd varje till. Kom vi QT på QT. Prima inte helt döda. Han var en pil fan. Har ni fått all loot eller? Ja, allt är lootat. Två spikegrams, en död borde. Fick vi... den röda priman är inte död. Nej, han är här hos mig. Men det är bara två stycken här nere just nu. Ja, vi är med, vi är med. Agra nu. Okej, nu kör vi, nu kör vi. Jag kan dra bort... Du prima nu, jag kör var du. Pjong kan hjälpa mig med prima. Mm, jag går på prim. Fått flera svar igen. De kör på dig, Pjong. Disabling, disabled. Prima är prima. Bra. Ja, tack, prima. Ja, tack. Han är inte befall. Kör igen, kör igen, igen. Han går igenom. Han måste upp igen, tror jag. Och det är nu, Björk. Han drar, han drar, han drar. Det är rätt. Det är jättemycket vikt här på primman. Nice. Jag tror du lootar prima. Mm, jag har inte lootat något än så jag kan ta det. Nej, två spice jumps lootade, så du har tagit en va? Ja, jag har tagit en. Undrar alla battle spikes och 30 black powder kvar. Ta bort alla mans nu, vi behöver inga mans alls. Inga mans alls. Siege.